De flesta av oss har förhoppningsvis brandvarnare hemma. Men om man har ett stort hus kan det vara svårt att höra alla brandvarnare i alla rum. Om du sover på ovanvåningen kanske du inte hör brandvarnaren som larmar i köket på nedre plan. Nexas trådlösa brandvarnare kommunicerar med varandra. Om en larmar så larmar alla. I förpackningen ingår två brandvarnare med komplett uppsättning batterier. Du kan utöka systemet till totalt 12 stycken brandvarnare. Med Nexas trådlösa brandvarnarsystem kan bränder upptäckas snabbare och du skapar ett säkrare hem för dig och din familj.